en podcast från Aftonbladet. Israels deltagande i årets Eurovision har väckt enorma reaktioner. Och snacket inför tävlingen har handlat mer om hot och säkerhet än om glitter och fest. Could Israel be kicked out of Eurovision over its song that some say references Hamas? Organizers of the Eurovision Song Contest say they are assessing whether Israel's entry breaks the rules on political neutrality after it was claimed that singer Eden Golan's song October Rain made reference to the current conflict in Gaza. Världens största musiktävling är i Malmö. Och det här är en särskilt orolig tid i världen. Vi har aldrig haft så många pågående krig och konflikter. Vi har krig i Europa. Vi har konflikten mellan Hamas och Israel. En stor pro-palestinsk demonstration har fått tillstånd att hållas i Malmö under Eurovision-veckan. Ja, om drygt 3 veckor är det dags för Eurovision Song Contest i Malmö. 100 000 besökare väntas komma till stan och samtidigt som man rustar för folkfest står polisen inför både terrorhot och demonstrationer. För kriget i Gaza har väckt krav från flera håll att Israel ska stoppas från tävlingen. Protester har hållits både i och utanför Sveriges gränser. Och runt 1 000 svenska artister och låtskrivare har skrivit på ett upprop i frågan. Men trots påtryckningar har arrangörerna EBU, Europeiska radio- och tv-unionen, stått på sig. Artisten Eden Golan kommer att få tävla för Israels räkning i Malmö. Och med bara veckor kvar till tävlingen har tonläget höjts ännu mer. Polisen räknar nu med att protesterna kommer att fortsätta även under evenemanget och man har klassat Eurovision som en nationell särskild händelse för att kunna rusta för oroligheter. Samtidigt så har polisen också fått in en ansökan om en koranbränning under samma vecka. Hur kommer allt det här påverka säkerhetsläget? Hur rustade är polisen? Och finns det några konkreta hot mot tävlingen? Det pratar vi om i dagens Aftonbladet Daily. Jag heter Julia Fredriksson. Och gäst i avsnittet är Aftonbladets reporter och slagerexpert Tobbe Ek. Tobbe, hur stort kommer säkerhetspådraget vara under Eurovision? Det kommer vara enormt stort. Det är väl det lättaste sättet att sammanfatta det. Vi har dels den höjda terrornivån i Sverige och sen ett evenemang som Eurovision som lockar besökare från hela Europa och delar av övriga världen, tävlande artister från 37 olika länder. Samtidigt som vi har kriget mellan Israel och Hamas och en israelisk artist på plats i Malmö. Det kommer vara oerhört stort säkerhetspådrag. Ja, och att Israel får tävla då samtidigt som kriget i Gaza pågår har ju väckt enorma reaktioner. Hur skulle du beskriva trycket på hela evenemanget? Det här är ju någonting som verkligen splittrar Eurovision-publiken och besökare överlag skulle jag säga. Den här konflikten är så otroligt infekterad. Det finns ett enormt tryck med påtryckningar från fans och från supporters men även från internettroll på de tävlande artisterna. Det har förekommit påtryckningar där man har krävt att artister och länder ska välja att hoppa av tävlingen för att Israel tillåts tävla. Men sen också påtryckningar från den andra sidan, från Israel och från de som stöttar Israel i det här, som ifrågasätter varför Israel inte skulle få tävla och att det är en självklarhet att den israeliska delegationen ska tas emot i Malmö på samma sätt som de övriga 36 tävlande ländernas delegationer. Finns det några konkreta hot mot evenemanget i nuläget? Nej, ingenting som är känt. Det polisen säger är att det inte finns några konkreta hot riktade mot Eurovision Song Contest eller evenemangen runt omkring. Men det man vet är att det förekommer online-trakasserier, påtryckningar, hat och hot
mot personer som jobbar med Eurovision, mot personer som jobbar med de olika delegationerna, mot artister som ska tävla i Eurovision och mot personer som jobbar med evenemanget runt omkring i Malmö. Men inte några konkreta hot, men att det förekommer hat, trakasserier och påtryckningar, det vet vi. Och vi har ju redan nämnt då att det kommer vara ett stort säkerhetspådrag, men hur har man tänkt kring säkerheten inne i arenan under tävlingen? Där gäller ju det som redan gäller vid stora evenemang i Sverige, att man får inte ha några väskor med sig. Alla som ska in och ut ur arenan kommer behöva gå igenom den här typen av flygplatssäkerhet som man är van vid när man ska in och ut på en flygplats. Polisen i Malmö har gått ut med att man har begärt förstärkning från hela Sverige, men också från polis i Norge och Danmark som kommer hjälpa till. Och det som redan förekommer och det som redan har börjat hända, det är att man i Malmö, polisen har satt upp tillfälliga övervakningskameror på olika ställen. För de som bor i Stockholm, då har man sett den typen av kameror på Drottninggatan sättas upp. Och så sker det nu runt omkring i Malmö, runt omkring olika hotell där olika delegationer ska bo och runt omkring arenan såklart. Så att Malmöbor och besökare kommer att få räkna med att det kommer vara extra långa köer att ta sig fram. Jag ska inte säga tunnelbanan, men tågtrafiken, lokaltrafiken, att det kommer vara extra stort tryck där och att man kommer behöva liksom ta extra god tid på sig om man ska någonstans under den här perioden av närmare 2 veckor som Eurovision faktiskt pågår med repetitioner och sändningarna sen. Just det. Men hur rustade är polisen då, skulle du säga? Ja, men, polisen själva gör bedömningen att de är väl rustade för det här. Det vi kommer att få räkna med och det man inte är van med kanske i Sverige, det är att vi kommer att se beväpnad polis på gatorna. Polisen har varit noga med att berätta att vi kommer att vara synliga otroligt mycket under den här perioden. Och det är ju en avskräckande del, men också en för att öka känslan av trygghet hos Malmöborna och övriga besökare. Men givetvis så kommer de också jobba med dold bevakning och så vidare. Så. Ja, och polisen ska ju också ha fått in en ansökan om koranbränning. Vad vet vi om det? Ja, det vi vet är att det har kommit in en ansökan om att få bränna en koran dagen före Eurovision drar igång. Men vi har inte fått någon besked om huruvida den ansökan är beviljad eller inte. Det här är såklart något som kommer kunna provocera både besökare men framför allt den delen av Malmös befolkning eller tillresta som snarare kommer vara på plats för att protestera mot Israel och vilja genomföra demonstrationer kring för att stötta Palestina. Och det här har ju att göra med demonstrationsfriheten i Sverige. Den är väldigt, väldigt stark och väldigt stor. Men givetvis finns det en risk att det här leder till väldigt upprörda känslor om det här beviljas. Alla som är på plats kommer att vara tvungna att tänka sig för lite extra hela perioden vi är i Malmö. Ja, det är högt tryck på Eurovision. Kommer tävlingen överhuvudtaget att bli av? Det ska vi prata med Tobbe om efter en kort paus. Hej! Du har väl inte missat att du kan spela på fler saker än sport hos Unibet? Gör som tusentals andra Unibet-spelare och sätt spin på vardagen eller fira in helgen med ett fredagsspin på vårt online-casino. Välkommen till Unibet Casino. Av spelare, för spelare. För dig över 18 år. Stödlinjen.se. Hey everyone, Craig Robinson here. I want you to check out the Ways to Win podcast, brought to you by Ford and the new 2024 Ford F-150 truck. On Ways to Win, Coach Cal and I will discuss leadership lessons we've learned. We know all about the days spent perfecting your craft outside of the limelight.
and have knowledge to share about how strength, inspiration, encouragement, and adaptability are the key ingredients to drive toward your dreams. And those same ingredients can be found in the new 2024 Ford F-150 truck. So check out my podcast, Ways to Win, and also check out the new 2024 Ford F-150 truck. Learn more at Ford.com. Built Ford tough, built Ford proud. Tobbe, trots stora påtryckningar från flera håll så ska ju Israel tävla samtidigt som kriget i Gaza pågår. Hur kommer Israels Eurovision-delegation förbereda sig för Malmöbesöket? Ja, men det vi vet det är att Israel alltid under den här typen av evenemang och under Eurovision, under alla år som jag har bevakat Eurovision, så har Israel alltid haft en egen säkerhetsdelegation med sig. Man brukar lite lättvindigt säga att de har Mossad med sig, alltså den israeliska säkerhetstjänsten, motsvarigheten till Säpo eller CIA. Men huruvida det är just den typen av säkerhetsagenter eller om det är privata eller semiprivata säkerhetslivvakter och så, det är oklart. Men den israeliska delegationen, de kommer behöva vara beredda på att de inte rör sig ute på stan. De kommer hålla sig på sitt hotell, de kommer att hålla sig på arenan under repetitioner, och mycket mer än så kommer de inte kunna göra. Det vi vet är att polisen och säkerhetspolisen i Sverige såklart har en regelbunden kontakt med den israeliska delegationen för att förbereda så mycket som möjligt. Och det har pågått under månader redan planering för hur man ska säkras, hur man ska säkra upp säkerheten kring den israeliska delegationen. Och Aftonbladet har ju kunnat avslöja att det kommer krävas förberedelser också inför ett annat besök. Alltså kronprinsessan Victoria med familj planerar ju att se tävlingen på plats. Hur påverkar det säkerhetspådraget? Jag skulle säga så här att säkerhetspådraget kring Eurovision är så stort som det kan bli. Så för kronprinsessan och familjen, hon kommer kunna känna sig trygg där. Men det är givetvis så att Säpo kommer få ytterligare ett objekt eller fyra om det nu blir så som våra källor säger att både kronprinsessan och Daniel och barnen Estelle och Oscar kommer. Ja, men då kommer de ju ha ytterligare fyra personer som behöver specialbevakas. Men att kronprinsessan med familj kommer till Eurovision, det skickar ju också ut en signal från hovet att man känner sig trygg. Och det kan också vara en signal till Malmöborna att man ska kunna känna sig trygg med det säkerhetsarrangemang som den svenska polisen tillsammans med SVT och EBU faktiskt ser till att dra ihop här runt tävlingen. Du har träffat Petra Mede som ju ska leda tävlingen tillsammans med Malin Åkerman. Hur tänker hon kring säkerheten? Ja, men hon har tagit den inställningen också att hon måste lita på att SVTs säkerhetstänk tillsammans med svenska myndigheter är tillräckligt för att hon ska känna sig trygg. Hon säger att hon inte vet om så mycket om säkerheten och att det kanske är hela grejen, att hon inte ska veta det. Men räknar också med att både hon och Malin Åkerman kommer ha livvaktsskydd. Det hade de också, Petra Mede och Måns Zelmerlöw, redan 2016 när de ledde Eurovision Song Contest. Mina källor säger att 2016 så var livvakterna kanske mera... Det var en extra trygghet för dem. Men nu kommer de behöva arbeta ännu mer fokuserat. Så programledarna i det här fallet kommer att uppleva mycket tydligare att de har livvaktsskydd och olika typer av transporter och hur de forslas fram och tillbaka och så, jämfört med hur det var för Petra Mede 2016. Men hon vill gärna jämföra det så här på förhand med att det var redan stor säkerhet då. Men inte nog då med att svenska artister har skrivit på ett upprop då mot Israels medverkan, så har ju flera artister hoppat av sina spelningar i samband med evenemanget. Hur kommer det här bli?
Ja, men, och det här handlar ju om artister som har bokats till runt omkring arrangemang. Till exempel framträdanden i det som heter Eurovision Village. Som alltså inte är någonting som tv-tittarna kommer se eller märka. Men som är till för besökande publik och för Malmöborna att kunna njuta av. Det vi vet här är att en del av de här artisterna som har hoppat av, de har utsatts för hot, hat och påtryckningar från personer, grupper, individer, ja, men, som har fått dem att känna ett sånt obehag att de känner att de inte vill medverka. Medina till exempel, de har inte riktigt uttryckt det på det sättet, men det de har sagt är att vi trodde att vi skulle kunna åka dit och göra vår röst hörd och stötta Palestina, men våra följare vill inte att vi gör det, och då väljer man att hoppa av. Det här har ju givetvis skapat en enorm huvudvärk och ett bekymmer för Malmö stad, som vill möjliggöra för så många som möjligt av besökare och Malmöbor att få njuta av olika typer av Eurovision-arrangemang. Och det här är ju såklart ett problem. Att det kommer bli konserter och spelningar, det vet vi. Men vi kan också räkna med att fler artister kommer att hoppa av längs vägen. Och det vi märker är ju att det framförallt är svenska artister som hoppar av. Hatet och hotet mot dem tycks vara kanske mer tydligt än mot internationella besökare. Vi har varit inne lite på hur säkerhetsläget kommer märkas av i Malmö, men vad är liksom viktigt för besökare på plats då att tänka på? Först och främst att inte ha med sig väskor eller onödiga saker som man bär på, för det får man inte ta med sig in. Men också vara ute i god tid, för det kommer bli långa köer. Det kommer vara extra lång väntetid för att komma in på olika ställen. Och att man är uppmärksam. Det här är ju de råden som svenska folket har fått från myndigheterna efter att terrorhotsnivån höjdes. Det är de råden som gäller även här. Men polisen och svenska myndigheter är otroligt tydliga med att de går ut med hur hård och strikt säkerheten kommer vara för att besökare ska kunna känna sig trygga. Vad säger du, Tobbe? Kommer det bli något Eurovision överhuvudtaget? Ja, det kommer absolut bli ett Eurovision. Det är ingen tvekan om. Det finns inga konkreta hot i dagsläget, men det finns ett antal demonstrationer inbokade. Och det är ju en del av demonstrationsfriheten. Man måste få göra sin röst hörd, man måste få säga sina åsikter. Men tävlingen kommer absolut att äga rum. Och det ser både jag fram emot och väldigt många av dem som har köpt biljetter såklart. Och kanske 100 miljoner tv-tittare runt om i Europa och världen. Tack för idag, Tobbe. Tack så mycket. Sist här, Tobbe Ek, Aftonbladets reporter och schlagerexpert. Du har lyssnat på Aftonbladet Daily med mig, Julia Fredriksson. Och för mer schlager och Eurovision, glöm inte att lyssna på vår podd Schlagerkoll, så hörs vi snart. Hej då! Here's a cool fact. A crocodile can't stick out its tongue. Another cool fact, you can get short-term health insurance for a month or just under a year in some states. United Healthcare short-term insurance plans are designed for people who are between jobs, coming off their parents' plan, or turning a side hustle into a full-time gig. Underwritten by Golden Rule Insurance Company, they offer flexible, budget-friendly coverage with access to a nationwide network of doctors and hospitals. Get more cool facts about United Healthcare short-term plans at uh1.com. Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lena K. Samuelsson. If there's one thing that my family and friends know me for, it's being an amazing gift giver. I owe it all to Celebrations Passport from 1-800-Flowers.com, my one-stop shopping site that has amazing gifts for every occasion. With Celebrations Passport, I get free shipping on thousands of amazing gifts. And the more gifts I give, the more perks and rewards I earn. To learn more and take your gift giving to the next level, visit 1-800-Flowers.com/ACAST. That's 1-800-Flowers.com/ACAST.